En ganska stor sak som har hänt i Musiksverige i år 2019, det är ju att Cleo och Fricky har fått bebis. Vilket betyder att någon kommer behöva vara pappaledig. Am I right? Halva föräldrapenningen, jämställdhet. Marcus, jag vet att du letar efter ett nytt gig. Ja, efter alltså så här. Jag vill inte tränga mig på eller så, men och grattis till barnet. Det är säkert en alldeles underbar unge som kommer kunna spå i Koda och alla de här grejerna. Men om du behöver en vikarie. Marcus, visa det bara. Ja, men det, jag vill inte. Du har gjort ett audition. Ja, men det är ett audition tape. Det är det ju. Ja, men det är bara en liten film liksom där jag visar min talang. Så visa. Om någon tycker det är bra kan ni boka. Visa. Okej, okay, vi visar den. Så här. Här är den. Förlåt. Shoot till alla renar. Kommer snart och suger på era spenar. Har någon sett för att jag la mina skygglasögon? Licky, licky, och ni skider på sitt fjäll. Tjo alla samer, vad gör ni ikväll? Kom hit och ligg på min renfäll. Vi kan spela nolle mekish på min del. När jag var liten Lasse, hon var min idol. Hans låt om pizza fick mig att sätta ena mål. Snö är fryst vatten när man åker skidor. Inget brössel, inget krom. Alla säger tjena, hej, får vi se din tjej? Kom hit kompis, jag ska visa dig en grej. Här är hon, ja, jag dejtar en snö gubbe. Har kommit lång väg, mitt ex var en stubbe. Alla frågar tjena, hej, kan man hyra skidor? Fucking bitches, jag spottar el på skivor. Jag är ingen fucking skidskolelärare. Varför jag är mot babys taktlärare? Tjafsa med mig och det blir ren slakt. Har du någonsin blivit ärt av en pistvakt? Marcus, du kommer nog få jobba kvar på radion ett tag till. Fricky, är det... Fricky, tumme upp, tumme ner. Hur var det där? Ja, det var bra. Ja, två tummar upp till och med. Ja, Vad schysst, härligt.